I den här uppgiften har jag en person som åker rutschkana. Rutschkanan är 2 meter hög och 3,5 meter lång. Och när man kommer ner i slutet av den här rutschkanan så var hastigheten 4,5 meter per sekund och personen vägde 20 kilo. Och frågan är hur mycket mekanisk energi förlorar den här rutschkaneåkaren under åkturen? Och det som händer här då det är att lägesenergi, potentiell energi, omvandlas till en rörelseenergi. Så från början här så har jag en potentiell energi här. Som bestäms av m multiplicerat med lilla g multiplicerat med lilla h. Så massan här, det är ju vikten på personen. Så den är ju 20 lilla g, 9,82 multiplicerat med höjden som är 2,0. Det här då, det blir 392,8 joule. Och när den här personen befinner sig 2 meter längre ner så har den här potentiella energin blivit 0. Så förändringen i potentiell energi, den är 392,8 joule. Och vad som händer då, det är att jag får en rörelseenergi. Så om all den här potentiella lägesenergin omvandlas till rörelseenergi, vilken hastighet skulle man då ha här? Det skulle jag kunna räkna ut. Så då tittar jag på den kinetiska energi som den här personen skulle ha då. Den bestäms ju av mv2 delat med 2. Sådär. Så då kan jag ju räkna ut vilken hastighet personen har. Nu vet jag ju vilken hastighet den här personen har längst ner. Så att jag kan stoppa in 4,5 istället för hastighet och räkna ut vilken kinetisk energi som jag har här nere. Skulle nu den här kinetiska energin vara lika stor som den här potentiella lägesenergin, då skulle ju energiförlusterna under den här rutschkaneåkningen vara noll. Men om den här kinetiska energin blir mindre, så då har jag fått en förlust av mekanisk energi. Så jag tittar vilket värde jag får på den kinetiska energin när jag stoppar in 20 kilo. Och den här sluthastigheten på 4,5 meter per sekund. Jag ska ta den i kvadrat delat med 2. Och om jag räknar ut den då så får jag den till 202,5 joule. Och då ser jag här att det är ganska stor skillnad mellan den lägesenergi som jag hade och den kinetiska energi som jag har i slutet. Så jag tittar på hur stor är förändringen i energi. Då tar jag 392,8 minus 202,5. Och då får jag den till ungefär, om jag avrundar till två stycken värdesiffror, den till 190. Sådär. Så svaret i A. Svar. Hon förlorar 190 joule. Sådär. Det är A-uppgiften. Och i B-uppgiften så är frågan hur stort är friktionsarbetet? Så då tittar jag på det här, det man förlorar, det måste ju bli friktionsarbete. Och arbete, det är detsamma som kraft multiplicerat med sträcka. Och eftersom att jag vet friktionsarbetet och jag vet hur lång den här rutschkanan är, den är 3,5 meter, så kan jag beräkna den här friktionskraften. Så jag har att friktionskraften är lika med friktionsarbetet genom sträckan. Alltså 190 dividerat med 3,5. Det här blir 54,4 som jag avrundar till två stycken värdesiffror. Som blir då 54 newton här. Så svar friktionskraften. Kraften är 54 newton.